Hej! Välkommen till den andra delen av ekvationer med bråk. I den här delen så ska jag visa dig hur du löser textuppgifter med hjälp av ekvationer. När du löser textuppgifterna så lönar det sig att läsa genom uppgiften väldigt många gånger. Så du är säker på att du betecknar rätt. I första exemplet, Kim plockar 3 gånger så mycket lingon som Janne. Och tillsammans plockar de 44 kilo. Och uppgiften är alltså att ta reda på att hur många kilogram plockar de var. Det vill säga frågan är att hur mycket plockar Kim och hur mycket plockar Janne. Så först gäller det att beteckna. Det är det som frågas efter, så börjar med att beteckna det. Kim och Janne, hur mycket plockar de? Och nu kommer alltså in mitt x som vi ska använda. Kim plockar 3 gånger så mycket lingon som Janne. Alltså jag jämför Kim med Janne. Då lönar det sig att välja att Janne är x. Och det som Kim plockar är 3 gånger så mycket som Janne. Alltså, Kim plockar 3 gånger x. När du kommer så här långt så lönar sig igen att läsa igenom så du säkert har betecknat rätt. Kim plockar 3 gånger så mycket lingon som Janne. Det som Kim plockar är 3 gånger det som Janne plockar. Det stämmer. Sen din andra ledtråd som du har i texten. Tillsammans plockar de 44 kilogram. Alltså de här två ihop blir 44 kilogram. Alltså 3x plus x är lika med 44. Här skulle du kunna skriva kilogram, men jag rekommenderar att du lämnar bort allt i enheterna när du löser ekvationer och så tar du med dig svaret sen istället. Och nu kan vi sätta igång och lösa. 3x plus x, det är 4x. Och lika med 44. Hyfsa först om det går. Och nu har vi en ganska enkel ekvation här vid det här laget. 4x är lika med 44. För att ta reda på vad 1x är, så dividera med 4. Alltså 1x lika med 11. Vi är inte klara ännu, utan igen lönar sig att läsa genom uppgiften. Jo, frågan var hur mycket plockar de per man? X har du endast använt som en hjälp när du ska lösa uppgiften, så du får inte använda x i svaret. Du får inte heller skriva i svaret någonting som inte finns en uträkning till. Så jag måste räkna ut här ännu lite. Janne har 11 kilogram, men Kim... Du kan egentligen skriva därefter, men jag skrev lite nära där nu. Janne, det är han som är x, så han har 11 kilogram. Och Kim har 3 gånger 11 kilogram. Alltså han har plockat 3 gånger mera. Det stämmer. Och tillsammans blir det där 44. Då kan vi skriva svar. Kim plockar 33 kilogram. Och Janne plockar 11 kilogram. Så. Nästa exempel. Då ett tal delas med 3 är det detsamma som talet minus 6. Vilket är talet? Det är det här som frågas efter. Vilket är talet? Och då kallar jag talet för enkelhetens skull till x. Du kan ju välja vilken benämning som helst. Talet är x. Men ledtråden nu. Då ett tal delas med 3. Mitt tal delas med 3. Nu kan jag få lite trångt här nu. Jag kan flytta det lite upp där på sidan så att det ryms. Här tror jag det blir bättre. Då mitt tal delas med 3. Är det detsamma som, alltså lika med, som talet minus 6. Som talet minus 6. Alltså ändra om texten till matematikspråk. Nu ska vi se. Dividerat med 3. Jag kanske skulle vilja bli av med den här nu. Så vi tar först och multiplicerar med 3. Då får jag ju bort det. X dividerat med 3 gånger 3, det blir bara x. Men kom ihåg nu, hela din högra sida ska multipliceras med 3. Alltså 3 gånger x minus 6. Du kan skriva som mellansteg så att du kommer ihåg att allting ska multipliceras med 3. Alltså x är lika med 3x minus 18. Vill jag ha bort x-termen från höger så tar minus 3x. Det vill säga till vänster. X minus 3x det är minus 2x. Och till höger får jag minus 18. Jag har minus 2 framför. Helt som vanligt oberoende om det är plus eller minus. Jag vill ha bort det där som står framför x. Och där är ett gånger. Det är bakom väggen dividerat. Dividerat med minus 2. Minus 2 dividerat med minus 2 det blir 1. Så kvar blir bara x. Och minus 18 dividerat med minus 2 är 9.
kan vi kontrollera att det stämmer. 9 dividerat med 3 är 3 och 9 minus 6 är 3. Och då stämmer det. Det här är mitt svar. Det där är inte svaret x är lika med 9, utan svar. Talet, det är det som frågades efter, talet är 9. X använder ju bara som hjälp för att lösa uppgiften. Lycka till med textuppgifterna!